Ja, idag ska vi prova att ta en lite bättre gädda, hade jag tänkt. Får väl se. Jag har ju lyckats bra förut här. Jag har ju hållit en ganska bra medelvikt. Fiskarna. Så nu ska vi börja med att åka iväg och få lite agn. Och så sen... Och jag tror vi ska meta lite igen och jigga lite och så kanske vi ska köra lite drag också. Och se om det är så uppe på en lite bättre fisk idag. Men jag har ganska höga förväntningar. Dagens första. Gädda hög på en gång när jag släppte ner huggan. Inte så stor. Locken fisk. Han är lite slig den här nu för tiden. Slia ihop sig. Bra kondition här. Det ska vi inte klaga på. Häftigt. Vilket dåligt grepp. Ja. Fick en jävla i alla fall. Så gick löst upp i min ävenbomme. Fick lite dåligt grepp där och så här. Gäddmeta. Fisk på. Jag vet inte alls hur stor den är. Jag är med UL-spö mitt. Jag har gäddmet ut så jag tänkte jag skulle... Han är inte dålig. Han är inte dålig. Jävla vad han har käkat. Han är inte dålig. Uppåt 4. Strax över 3. Hungrig på jiggen den där. Jävlar vad svårt. Jag hade hugg kastat in innan. De är ju galna, de är helt jävla vriden vet du.
vet att vi känner den här stället rätt så är hon inte färdig. Än. Det är som en öring, för fan, några öringsgener i de här. Inte dåligare. 4-1 gick på. Jäderna står ju absolut liksom på. Utanför dem. Det blir ganska tvärdjupt här. Ska se om jag får veva ganska hastigt här. Jag sopar på en igen på huvudspö här. Jag bara väntar på att det hugger på det, för det öppar jag nu medan jag håller på här. Vad fan ska jag ha med huvudspö för? Jag... Det verkar stå bra med jädda bort i mina mummer. Jag har koll på flöten mitt. Svart gick ganska rejält, det kan jag ju säga. Tre kanske? Fin jävla. Gå tillbaka på fisk igen. Ja, vi körde drag med, skulle köra lite drag med jigg här och så tog det inte, kanske tog, hur många sekunder tog det? Några sekunder tog det bara. Halv minut. Jajamän! Det var inte dålig. Jajamän så! Jag tror den här går på 6, ja. Lång, vet du. Den är jävligt lång.
det tog inte långt. Alltså det gick ju rekordfort för att hugga liksom. Och så typ har släppt ner i skallen på jiggen alltså. Fjärde gäddan idag. Nu ni, publiken, ta vi jäder. Där satt så. Ja jävlar han va. Gossar och flickor och pojkar. Nu ökar vi vikten lite. Filma upp lite här uppifrån ryggen. När era kvar filma in på den här för fan. Sex och två väg då. Gick på 6,2. Yeah. Åh, herregud. Vilken grannfisk. Åh, så välmående. Ta en del snart. Hon är lång, vet du. Hämta sig här då. Tänkte James för dagen. Får vi tacka och bocka några fina jävlar, tycker jag. Jag äter sönder den här idag. Lite här och var. Man håller. Men vi avslutar med det här och så får vi hem och så äter vi en fin middag. Man ska göra en rödingsfilé. En rödingsfilé och så lite dillsås och lite vitpeppar tror jag ska. Det tror jag vi åker hem och gör nu. Tack och hej.